Let's start with the oldest one who I think is still alive in China today. Vi börjar med den äldsta som jag tror fortfarande lever i Kina idag. He is a man called Moses Xie, Han är en man som heter Moses Xie and he was born in 1918. och han föddes 1918. And 1918 was a rich year for some remarkable people to be born. Och 1918 var ett bra år där förundrande människor föddes. Stora människor. In 1918, Billy Graham was born. 1918 föddes bland annat Billy Graham. Nelson Mandela was born. Och Nelson Mandela föddes samma år. Alexander Solzhenitsyn was born. Alexander Solzhenitsyn föddes också. And these were three of several people who had a profound influence. Och det var tre av människorna som haft ett djupgående inflytande. And Christian influence on the 20th century. Och ett kristet inflytande på 1900-talet. And I wrote a book about some of them. Jag har skrivit en bok om några av dem. But Moses Xie was, as I said, born in 1918, and he grew up learning his Christianity from Christians who themselves had learned from the great English missionary Hudson Taylor. Men Moses Xie, han föddes och han växte upp och han lärde sig kristendom från andra kristna som i sin tur hade lärt sig om kristendomen utifrån Hudson Taylors missionärer. In fact, the grandfather of Moses Xie had learned his Christianity from Hudson Taylor himself. Och i själva verket så farfar till Moses Xie, han hade lärt sig om kristen tro från Hudson Taylor själv. Now, Moses Xie grew up, and as a young man, he was an evangelist, both in Shanghai and in Henan province. Och Moses Xie, han växte upp och redan som en ung man så var han evangelist både i Shanghai och ytterligare någon annan plats. But in 1956, there was a big arrest of Christian leaders in the Shanghai area. Men 1956 så var det stora arresteringar av kristna ledare i Shanghai-området. And Moses Xie was among those arrested. Och Moses Xie var en av dem som blev arresterade. Now, when you were arrested in China for being a Christian in the 1950s, när man arresterades i Kina på 1950-talet för att vara kristen, it wasn't a matter of, well, you're guilty, take you to court, then send you off to a prison, that's it. Då var det inte bara så att du är skyldig, vi tar dig till rättegången och skickar dig till fängelse och så är det bra med det. What the communists wanted to do more than anything else was to get Christian leaders to abandon their faith in public. För vad kommunisterna ville mer än någonting annat, det var att få kristna människor att överge, kristna ledare, att få dem att överge sin kristna tro offentligt. So the arrest was just the beginning of your problems. Så själva arresteringen var bara början på problemen. And Moses Xie, like many other arrested Christians, was brought again and again before crowds of people who were shouting insults at him. Så Moses Xie, han blev tagen gång efter gång och förd framför folkskarar som högljutt ropade förolämpningar mot honom. And the authorities encouraged the other prisoners to insult and to humiliate him. Och myndigheterna, de uppmuntrade de andra fångarna till att förödmjuka och plåga honom. And the purpose was to try to get him to give up his Christianity. Och syftet var att försöka få honom att ge upp sin kristna tro. But Moses Xie was tough and he was stubborn. Men Moses Xie, han var tuff och han var envis. So after a few attempts at public meetings to get him to change his mind, they put him in handcuffs. Så efter några gånger, genom att man offentligt försökte få honom att överge sin kristna tro, så satte man honom i handbojor. And he was in handcuffs for about 150 days. Och han fick sitta i handbojor i 150 dagar. He was handcuffed day and night during that time. Och under den tiden så satt han i handbojor både dag och natt. And the handcuffs were so tight that they began to cut into his flesh and began to grind against his bone.
Och handbojorna, de var så tajta så att de skar in genom skinnet och började skava in i benet. It was extremely painful. Det var extremt smärtsamt. And of course you can imagine all the sores and the pus that began to come out of his hands. Och du kan föreställa dig alla sår och var och sånt som börjar komma ut ur händerna. And after several weeks of this very, very painful treatment, Och efter ett antal veckor av den här smärtsamma behandlingen, which was combined with the shouting and the meetings and the insults every day, som kombinerades med skrikandet och förolämpningarna på de här mötena varenda dag, Moses Cher thought, I cannot endure another week. då tänkte Moses Cher, jag klarar inte att uthärda en enda vecka till. I can't endure another day. Jag kan inte uthärda en enda dag till. So when the other prisoners in his cell were asleep at night, Så när de andra medfångarna i hans cell sov under natten, he got up on the table in the center of the cell, så gick han upp på bordet i mitten av den här cellen. and with his hands handcuffed, he unscrewed the light bulb, Och medan fortfarande händerna satt i handbojor så skruvade han av glödlampan. and he put his hands into the light bulb socket. Och så satte han händerna rakt in i elkontakten. He was trying to commit suicide. Och han försökte begå självmord. Of course, it's difficult to kill yourself with the electricity from a light bulb because it's not all that strong. Det är förstås ganska svårt att ta livet av dig själv genom elen från en glödlampa, för det är inte tillräckligt starkt. But Moses Cher was so in such pain that he felt he had to do something to stop it. Men Moses Cher, han kände en sådan smärta att han kände att jag måste göra något. So when he felt the shock, he screamed, he fell down, the guards came running and they started to insult him for trying to destroy the People's Republic of China. Så när han skrek till och han ramlade ner på golvet och vakterna kom dit, och när de såg vad som hade hänt så började de förolämpa honom och anklaga honom för att försöka förstöra Folkrepubliken Kina. And Moses Cher felt a great anguish, not because of what they said, but because he felt he had betrayed the Lord. Och Moses Cher, han kände sådan ångest, inte på grund av det de sa, men han kände att han hade förnekat Herren. Only the Lord can decide when we live and when we die, and we should not try to do it ourselves. Bara Herren kan bestämma när vi ska leva, när vi ska dö, och vi ska inte ta det i egna händer. And he was in great anguish, and he was still in great pain. Och han hade sådan vånda och han hade fortfarande sådana smärtor. And the next night, all the other people in the cell were asleep. Och nästa natt så sov alla andra i cellen. And he heard an audible voice in Chinese. Och då hörde han en hörbar röst som talade kinesiska. And the voice said 3 times, Och rösten sa 3 gånger: "My grace is sufficient for you. Min nåd är dig nog. My grace is sufficient for you. Min nåd är dig nog. My grace is sufficient for you." Min nåd är dig nog. It was the audible voice of God. Det var Guds hörbara röst. It could not have been anybody in the cell because the guards would have heard it. Det kunde inte vara någon annan i cellen, för det skulle vakterna ha hört. It could not have been somebody from another cell because the guards would have heard that too. Det kunde inte varit någon från en annan cell, för det skulle vakterna också ha hört. And it wasn't his cellmates because they didn't hear it and they were asleep. Och det var inte hans cellkamrater, för de hörde det inte och de sov. So after that experience, Efter den upplevelsen something happened to Moses Cher. så hände det något med Moses Cher. He had encountered the Lord and something in his life changed, Han hade mött Herren och någonting i hans liv förändrades. so that he knew it didn't matter if he lived or he died, God would be with him. Så han visste att vare sig han levde eller han dog så skulle Gud vara med honom.